I'm really calling. Drag them, drag them. Yeah. Get to me, Lord. I go cold, cold. Thank you.
akkurat linje. Ja, det är bra. Jag var ju tydd. Men jag tänkte ett pop. Det är bara en tabon. Vad är det för att jag finner? Kom om den bara man tar på tog ner. Men vad fan? Jag är min. Jag vet inte om det. Den här är väl en hat. Om det är något som jag gör här. Bra. Det är med om det är mot. Det är med.